Ny vecka, ny tidningskrönika, tre ledarartiklar som jag tycker är lite intressanta att ta upp och ge lite spridning åt. Och vi börjar med Kristianstadsbladet Liberalerna, eller Liberal, Oberoende Liberal är den. Och de frågar då, hur tror Svenska Freds att Ukraina nått sina framgångar med arga plakat? Frågetecken. Anders Gustafsson, ledarskribenten, är riktigt förgrymmad på hur Svenska Freds skriver, och man kan hålla med. Han återger då att på Svenska Freds hemsida kan man läsa att det är en svår och stor fråga om det inte vore bättre om Ukraina gav upp och erkände sig besegrade av ryssarna. Om freden vinns på Putins villkor, vilken fred skulle det vara för ukrainarna? Ja, det är en helt berättigad fråga. Svenska Freds och många aktivister, fredsaktivister, ja, vi har ju många andra typer av aktivister, är ofta fullständigt enkelspåriga och inte ser att deras aktivism, deras godhet, får absurda och svåra konsekvenser på andra sätt. Här vill alltså Svenska Freds att ukrainarna ska lägga ner vapnen, för det är så man åstadkommer fred. Men kommer då ju, om de skulle göra det, att leva i ett oerhört förtryck av en brutal regim i Moskva. Vad är det för fred? Vad är det för liv att leva? Självklart ska ukrainarna stå upp och använda vapen, så mycket vapen de överhuvudtaget kan få, för att måna om sitt land, rädda sitt land från yttre ockupation. Det är så moralisk kollaps kallar Kristianstadsbladet Svenska Freds, och det är verkligen ingen underdrift. Så går vi vidare till Nya Värmlandstidningen, som är ju då konservativ. Och de tar upp en tweet som Björn Söder skrev då, att om när Migrationsverkets chef fick avgå, att nu ska vi göra upp med myndighetsaktivismen. Och det gjorde ju ett antal fackföreningar och andra förgrymmade, och de menade då att det finns ingen aktivism på myndigheter. Men där skriver då Nya Värmlandstidningen att Björn Söder har i sak rätt. Det finns myndighetsaktivism i Sverige. Och så återger man då en hel del exempel, som att det rapporteras att vapenhandläggare hos polisen klipper och klistrar i regelverken för egna syften då, att begränsa vapnen mer än vad lagen säger. Och en undersökning från Örebro universitet visar att 11% av de tillfrågade kommunala tjänstemän själva beskriver sig som miljöaktivister. Så det är ju helt uppenbart att svenska myndigheter och kommuner är fyllda med aktivister som anser att de kan ta sig rätten att köra med svenska folket, med vapenlicenser, med till exempel strandskydd för fastighetsägare och alla möjliga andra åtgärder där svenska medborgare blir drabbade av aktivister som sitter på statens makt, vilket är helt galet. Och här måste, precis som Nya Värmlandstidningen är inne på, det rensas upp. Och både då genom att ta bort aktivister från myndighetschefspositioner och också att stärka tjänstemannansvaret. Att tjänstemän ska inte kunna komma undan med att genomföra en personlig kampanj på sitt jobb i kommuner och myndigheter. Det här är oerhört centralt, att den här nya regeringen nu ser till att få ordning på detta och få stopp på aktivismen i det offentliga. Veckans tredje fråga är från Socialdemokratiska Aftonbladet, som knyter an till att det är sportlov i delar av landet den här veckan. Och att sportlovet kan bli sista smällen mot Reinfeldts allians. Det låter ju spännande, så det var jag tvungen att kolla upp. Och då menar ledarskribenten Linus Glanzelius att det har blivit dyrt att leva. Det har blivit högre räntor, det är högre matpriser, det är högre elpriser, vilket gör att
villaägare kanske inte har råd att åka på semester nästa sportlov. Det här är politisk dynamit. Alliansen mellan villafamiljerna och överklassen som Fredrik Reinfeldt fick till har stått pall i nästan 20 år. Men nu har den börjat krackelera. Varje ny räkning blir en liten explosion. Frågan är om inte årets sportslag kan bli den sista avgörande smällen, skriver han. Ja, det är ju lite grann av ett önsketänkande från socialdemokratiskt håll naturligtvis att svenska folket ska få det så mycket sämre att de vill ha socialism igen. Jag är väldigt tveksam till den här logiken. För att elpriserna till exempel, det beror ju på att Socialdemokraterna har avvecklat hälften av kärnkraften, hälften av vår, en av de två stora tunga elproducenterna i Sverige. Och därmed avvikit från det som var svensk tradition av att ha låga elpriser, både för att företagen skulle få bra konkurrensvillkor och för hushållen att de skulle kunna använda el, billig el. Det här har ju Socialdemokraterna orsakat. Det är deras fel att vi sitter där vi sitter. Man avvecklar en tung producerande energikälla innan man har skapat ett stabilt alternativ. Så jag tror inte det ligger så mycket i det. Men det är lite Reinfeldts allians är också lite vilseledande på det sättet att arbetarna har ju inte gått från Socialdemokraterna till Reinfeldts parti och Moderaterna, i alla fall inte i någon större utsträckning, utan det är ju framförallt Sverigedemokraterna som har tagit arbetarväljare från Socialdemokraterna och är lika stora i den väljargruppen. Och det beror ju på att Sverigedemokraterna har en mera realistisk, verklighetsbaserad politik, medan Socialdemokraterna har ju sina stödpartier i form av Miljöpartiet, Vänstern och Centern som driver en utopistisk politik där man vill tvinga på folket massa konstiga idéer. Och det där ändras nog inte, även om det naturligtvis är allvarligt att vi får den här inflationen, den här prisstegringarna och så vidare. Men det går ju inte att skylla den sittande regeringen och regeringskonstellationen för detta. Utan det är både omvärldsförändringar och historiska missgrepp av tidigare regeringar. Och naturligtvis den här regeringen måste naturligtvis se till att hantera det här på ett rätt sätt. Och då är ju Sverigedemokraterna en garant för att man inte håller på och sänker A-kassa eller det sociala skyddsnätet. Så Aftonbladet kan drömma, men det är intressant att läsa vad man tycker på olika håll. Ja, det var de tre tipsen på ledarartiklar den här veckan. Vi ses. Ha det gott!